Jag vill börja med att tacka svenska folket för att ni har gett mig min prins. Vi, min make och jag. Oj. Är så otroligt glada och väldigt tacksamma för att så många vill vara här och fira tillsammans med oss. Det är en enorm upplevelse. Det är vår absolut största dag hittills i vårt liv. Att känna ert stöd betyder mer för oss än ni någonsin skulle kunna förstå. Det är något otroligt. Idag är en dag som vi kommer bära med oss i våra hjärtan för resten av vårt liv. Tack. Kanske alltså uppemot en halv miljon stockholmare och svenskar.